Uppdrag granskning ikväll om de svenska utvandrarna. Det fanns inte så mycket kvar. Som sagt, det finns ingen framtid för ungdomar i Degerfors. Det är nog slik att i Oslo så är det genom dessa rekryteringsbyråerna så är det väldigt många svenskar lediga. Och det nyter ju vi gott av. Jobbar de bra? Väldigt bra, absolut. Och då är det en utnyttning av den svenska ungdomen som kommer hit för att jobba, och det önskar vi en slut på. Men det här är ju jobb som norrmännen rat. Ja. Det är så. Det är därför man har svenskarna. Sen gäller det att jobba hårt. Och kanske kommer någon av dem att göra ett så gott intryck att de får jobba kvar. För det finns ju alltid en chans. I år väntas siffran bli 49 000 personer. Det är en ökning med hela 24% enligt Statistiska centralbyrån. Norge har länge varit det land som flest svenskar utvandrar till. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är en otroligt kedlig jobb då. Skala banan. Nej, det är det sista jag har gjort. Jag kunde bara ta upp och kata så blev man spist upp allesammen. Men jag trodde det var en jobb, ja. Eller så, ja, det må ju vara något annat i tillägg. Men det här är ju jobb som norrmännen rat. Ja. Ja, det är så. Det är därför man har svenskarna. Går på och sätta din jävla party svenska fri. Under hösten spreds ett nytt öknamn på svenskarna i Oslo. Låten Party Svensk gjorde succé genom att göra narr av de invandrade svenska ungdomarna. De bara super, jobbar och sover. Och så bor de som zigenare. Där får olika former de kommer i, bara jobbar och somnar i sina åttamans kollektiv. Här är inte så nöje jag säger det, men det hela min är mer om en zigenare familj. Missförstå mig rätt, party jenter är okej, men den generella party. Det är ju första kvalitets bananer det här. Är det det? Ja, visst, det är det bästa du får. Det måste vara en viss mognadsfas, hvis ikke så blir inte slutprodukten riktig. Nej. Och man ska ju kunna skrälla den på en relativt enkel måte också. Och då är det viktigt att den är akkurat passe moden. Vi efterspör ju ufaglärt operatörer. Vi stiger ju krav till någon fagkompetens. Outbildade. Ja, inte sant? Outbildade. Det är riktigt. Vi trenger ju inte akkurat att vara kock för att skrälla bananer.
De ska veta något om våra hygienregler, så de måste kunna läsa norsk. Så att när de kommer så har vi en enkel uppgave med att fortälla vad de måste förhålla sig till. Och det att skrälla bananer, det klarar de allra flesta. Så det är begränsat hur lång upplärning man tränger på det. Men vi ställer ingen krav till att det är svensker, absolut inte. Nej. Men det är nog slik att i Oslo så är det genom dessa rekryteringsbyråer så är det väldigt många svenskar lediga. Och det nyter vi gott av. Språk är ingen barriär och arbetsmoralen är bra. Jobbar de bra? Väldigt bra. Absolut. Ja. Alltså det är ju hjärndödande, men alltså det är inte jobbigt. Hur länge har du hållit på? Hur länge har du hållit på? Ja. Sen 7:30. Typ. Oj. Alltså jag jobbade ju på McDonalds innan. Och där slet man ju hyfsat ganska mycket mer. Så att ingenting är jobbigt jämfört med det, känns som. Lotta kommer från Sundsvall. Och hon har bott i Oslo i lite mer än 2 månader. Hon jobbar åt det största bemanningsföretaget, Adecco, och har redan sett många arbetsplatser under sin korta tid i Norge. Men ja, jag har inte jobbat så jättelänge inom butik, men jag tycker det är jättekul, så det är därför jag vill fortsätta, även fast jag känner bättre sämre där. Mm. Och sen så är det mer osäkert. Ja. Så att det är egentligen sämre så, men det är mycket roligare. Ja. Så att det är därför. Vad ja. Tjänar du i butik då? Vad sa du? Vad tjänar du i butik då? 115 i timmen. Mm. Och här då? 120. Och det är liksom 115, det är det sämsta jag har tjänat här. Så att det är jättedåligt här. Det är liksom... Ja. Alltså, jobbar du på lager men har tröckort, då är det typ 135 eller något. Du har tröckort? Ja. Ja. Det är därför jag tog tröckort, bara för att jag skulle tjäna mer pengar. Ja. Har det lönat sig då? Nej, inte hittills, men jag har inte kört en tröck. Nej. Men vi får se, jag kanske blir ett tröckjobb. Ja. Ändå. De norska lönerna är bland Europas högsta, men det Lotta tjänar är långt under genomsnittet. I yrken utan krav på utbildning ligger snittlönen på runt 150 kronor i timmen. De fast anställda här på fabriken tjänar från 140 kronor och uppåt, helt enligt kollektivavtalet. Men det gäller inte Lotta. Hon får bara 120 från bemanningsföretaget. Och vad månadslönen slutar på vet hon inte. På vissa uppdrag har Lotta bara fått vara kvar en dag. Men hoppas gör hon fortfarande. Jag jobbade en månad på frimärkestjänsten. Lite mer än en vecka på HTH-kök i receptionen där. Sen har jag jobbat på H&M, Kappahl, Gränsens sko och så här. Så att jag har inte jobbat så jättemycket nu, tror jag. Men kan man två jobb där man kan jobba kvar, så att säga? Ja, det är väl det också som man hoppas på. Att få bli kvar ändå. Så att man kan få den lönen som alla andra får. Vet inte vad jag ska se. Det är ju en otroligt kedlig jobb då. Skala banan. Nej, det är det sista jag har gjort. Jag kunde bara ta upp och katta så man har problem att spisa upp allesammans. Mm. Men du trodde inte det var en jobb. Ja. Eller så, ja, det må ju vara något annat i tillägg. Men det här är ju jobb som norrmännen rat. Ja, det är därför man har svenskarna.
Under hösten spreds ett nytt öknamn på svenskarna i Oslo. Låten Partysvensk gjorde succé genom att göra narr av de invandrade svenska ungdomarna. De bara super, jobbar och sover. Och så bor de som zigenare. Där får olika former de kommer i, bara jobbar och somnar i sina åttamanskollektiv. Här är inte så nöje jag säger det, men det hela minne mer om en zigenarfamilj. Missförstå mig rätt, partyjäntor är okej, men den generella partysvenska...